Ja, då blir det en Wikipedia-video här då, guys. Om en känd person. Jag ska visa. Det är Snoop Dogg Dance. Till vem kan vi göra rara om Snoop Dogg nu? Inte om honom, jag menar. Att jag säger namnet, då kör vi. Född 20 oktober 1971. Och han är 52 år gammal. Och det. Klart A. Och det var Snoop Dogg bild från 2019 då. Nu ska jag läsa lite fakta då. Nu kör vi. Ska vi se hur långt det blir. Kodoshar Kare. Bordos Junior. Känd under artistnamnet Snoop Dogg. Eller Snoopy Dogg idag. Född 20 oktober. Aha. Long Beach, California är amerikansk rappare och låtskrivare och skådespelare. Snoop Dogg debuterade 1992 med Dr. Dre's. Det börjar klia lite när det är lite allergi just nu. Gud vad det kliar. Dre's Cognac. Året därpå släppte han sin första egenskrivna den. Kvitto, så fel Doggysite. Okej, det är ett svårt ord att läsa idag. Det ska jag säga guys. Snoop Dogg har verkat i många år, många branscher. Han har bland annat. Oj, förlåt rösten. Bland annat upplinsterade. Oj. Porrfilmer. Oj, shit. Ja. Han medverkar som karaktär i Crow i tv-spelet. Def Jam. Och Fight for ny. Och finna Bruno. Så Palender. Skarsgård och Huckleberry's Training Day, Baby Boy och Hordes of Horror. Han har även medverkat i tv-serien Wet, Las Vegas, Entourage. Det där tog jag inte kan läsa riktigt. And the L-Word Among. Han har sålt över 40 miljoner album runt om i världen. Han är en kusin med Brandy Royer och Nate Dogg. Snoop har även gjort sig känd för att verka frekvent brukare cannabis. Okej, det var lite svårt att läsa fakta. Det var nästan svårt tid att läsa. Ni kan ju själv läsa fakta på Wikipedia om Snoop Dogg. Om ni tycker att jag inte läser så tydligt. Ja. Och kommentera mig om Snoop Dogg. Jag tycker han är rätt okej. Ja. Ja, då tackar jag för den här videon. Så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Oj, förlåt om jag sa det. Så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Sätt ringklockan och dela. Och så missar jag nästa video. Ha det så bra. Hej då.